får man en rekke, sånn, så det kommer seg til å overleve. Gøy meg det. A frozen squirrel. What the fuck? Frozen squirrel. Frozen squirrel. Ah, fuck. Jag blir zombie. Jag blir också zombie, Kalle. Men vad fan? Varför fan ni aldrig var med mig? Därför. Okej. Okay. Då kan du ta över dem. Men varför måste han stå så jävla nära? Jag hatar folk som står nära. Ah, fuck. Nej. Jag kan inte ducka. Nej. I don't fucking know. Ah, oh, fuck. 3000 ut. 3000! Ja, det blir laseran. Nu har jag så kallt laser. Ja, ja. Negev. Det är el. Va? Ja, vi har väl kul att jag kallar dem. Lilla föräldrarklon. Lull, här jag har en lull. Nej, aha, åh, åh. Ja, men åh! Det är lull. Lull för ett, ha? Jag borde köra lull. Aj. Det är fucking... Men lull suger. Nej, jag kommer inte! Kalle! Tobbe, vi suger lull. Exakt, när jag kommer fram. Tobbe, vi suger lull. Det är starten av... Ja! Fan, vilken bra idé! Tobbe! Du suger i LOL! Du suger i LOL, sa Kalle. Vad fan vet du om det? Men har LOL bara så att ni vet. Men har LOL så är det bara så att ni vet. Och? Ja, det är jävligt LOL mycket... Suger. LOL suger! LOL suger. Det är du också. Nej. Det är du också, sant? Jag sa det. Det är du också, då. Mr. T, you're traitor. Alltså, det är fucking kul, det är sant. Det är typ som en hund. Go, go, go! Jag är värsta efter här. Negativ. Negativ, motherfuckers. Don't let them get to the chapa! Ni kan inte pricka mig här! Go! Var är ni någonstans? Där! Jag frågade dig, kolla! Vi var där! Jävlar! Daniel! Jävlar! Jävlar, Daniel! Jävlar, vilken gok! Jävlar! Kom igen, skelettjävel! Hej! Jag äter fröder. Bam, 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 bam! Hej, jag äter fröder och jag gillar potatisar och jag gillar också zebror. Nej, men gud, jag gillar kameler. Eller hur, Tobbe? Hallå, höns då! De är för fan asgoda. Jag gillar pingviner! Hallå, jag är en kamel och du gillar kameler. Du säger att du gillar mig. Nej, jag gillar kameler. Gay! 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 Jo, det sa jag. Alltså det låter som att säga hack, alltså hack kille, alltså hack guy. Alltså guy. Jag hatar det. Jag hatar också, vilket sammanträffande av det. Hack guy. Jag brinner! Jag brinner! Det är första gången jag kör den här banan. Jag brinner! Animal juice, motherfucker. Du är jävla mycket. Du är kul, Daniel. Daniel är dyr! Fan! Det blir inte aktuellt. Fuck you! Bitch! RTV inte. Nej, jag ska inte RTV, den här banan är fan kul. Åh, snö. Var det en läge i grupp?
Haha, blev ni zombies? Nej, bra. Men du måste skippa sin dräng på söndagen. Ja, då jävlar. Ah, vi måste deppa här. Daniel, vet inte du om man ska? Jo, jag vet. Fan vad den här byggnaden rakt emot oss ser helt fejkad ut. Men no shit, alla byggnader fejkar. Man kan fan stå bredvid våningarna. Jag är fan med höger än. Ja. Deppa! Jag kunde inte köpa maskinen, så jag köpte Galilea. Se till att vi ska gå på. Galalala. Galalalalal. Nej, kanske man inte alls ska. Nej, det ser man inte. Fan, ser han någonstans? Ja, oh, där är den FN. Go, go, go! Brysha, tur du shoppa. Retirera, säger du, Daniel. Ja, jag säger team fallback. Retirera! Ja, det är så man säger. Team fallback. Jaha, du menar så. Ja. Jag tror du menar alltså att gå tillbaka till början. Redigera. Restart. Det är så det är. Nej, vi måste döpa här med. Confirmed. Oh shit! Oh, nej, zombiesarna kommer. Nej, vad gör ni? Alltså, ni ser inte... Åh, vad gör ni? Jag ser inte ett skit med alla människor. Nu går jag igen! Fall back! Banan, jag måste säga att den här banan är jävligt kort. Ja men, den... Den är bra. Ja, den är ganska bärkig. Den är modern. Och det är det är bra. Sådana banor gillar. Jajamän, det ska vi ha lite kolla! Men vad fan, jag var ju först! Men så klart ska ni göra jävla banan! Vad fan, vi fick ju inte följa med. Vad fan, vi fick ju inte följa med. Jag gillar... Yeah, you fucking do, I don't fucking know! Day potato! No, day! No, day! Eller? Day potato! Nej! Se till när dörren öppnas, jag slår deppar. Sniper may have diapers, but it gets all the ladies. Yeah, alltså, jag har dörren öppnats? Nej. Eller vadå, här borta är den nu. Ja, jag frågade om, ni, om dörren hade öppnats. Det är bara, jag är helt tyst där. Ja. Va? Nej. Oh shit! Oh shit! Kasta granat! Eller vänta! Bränn dem! Bränn dem! Hey! Nej! Kalle, du kör! Vi kommer efter dörren. Vad cool är du, Charlie? Det är så zombies. Vi kör lite såhär awesome music. Jag har en annan level. Ja men här kommer vi. Dun. Jag kallar dig, du kan slå upp mig till helikoptern så okej. Nja. Fuck yeah. Nu kör vi. Alltså trodde ni att ni skulle klara er, då var det lite sjukt, Kalle. Hallå? Då var det lite sjukt. Vad fan? Nu jävlar ska det lite kul. Kalle, vad är din Tony Rickardsson? Röst? Namnet Dani. Daniel Rickardsson, och jag har inte bytt den här döde, men det är ingen bra musik som här. Jag ska vara den jävla pendulumlåten jag hade, eller? Ja. Då är mitt namn Daniel. Oh my god, sorry! Släpp dig med detta! Släpp dig Daniel, jag får hjälpa er! Hallå, fan! Superrekorren! Superrekorren, och kolla, Lollfred, han hoppar fram! Skjuter allihopa! Han dödde alla! Wey! Jag sköt alla dog! Wey! Oh fuck! Zombiesarna kommer! Och det är inte bra! Det är inte bra! Bra, kom vidare! Allihopa! Bara kasta, jag bara tack! Fall back! Fall back!
The broken fall through. Back. Past the free. Jag kommer där. Ja, jag kommer in. Jag kommer där. Everyone is shot. We need to. Jag tror man stoppar det, man är fast. Ta det. Jävlar. Oh snap! Bitch! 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 Shut the fuck up! Ah, tjena! Ja, jag heter Fredrik. Jag heter Freudrik, det här är min vän Donjell och Kulle. Och vi är vänner. Vi är bästa vänner liksom. Vi har aldrig haft sex. Jag har inte bytt den. Vi gillar varandra så vi tyckte att vi skulle ha sex. Det är ett tag så. Vi hade ett fint trekant. Jag har aldrig haft vandra så. Nå. Shut the fuck up. Nu. Hej. Ettan. Ettan. Mot Arlen. Nej, femman. Femman. Hallå, femman. Vi måste spela klart vid. Ja men, just det. Rainbow. Oh fuck you. Oh, fuck just you. That. Rainbow. Fuck you guys. Ja, samla ta ni. Jävlar. Brunkar på det. Jävlar, jag är brunk. Jag fryser dem. Häng en eldgranat. Häng en eldgranat. Fall back! Let's go, let's go! Oh shit, jag tror jag fastnade! Yeah! Jag lever! Oh yeah! Jag lever också. Va? Oh my god, jag är värsta först! Hur kommer man ut till helikoptern? Jag är först! Jag blir klar så långt. Och kommer man upp till helikoptern? Killar, det blir Dreamhack utan dig då nu. Ja, jag är inte fast med. Kan man upp det? Någon får jag bara till att deffa han där borta. Jag har skjutit på dörren. Jag måste upp runt dit. Vad säger den här jävla lag här? Deffa! Man kommer in! Jag deffar det eller? Jag säger till dem om de kommer, då är det bara peppra sig. Det är lugnt, de är stilla. De är stilla. Kom back! Kom back! Helikoptern! Jaha! Get to the chopper! Get to the chopper! Kom in! Jag ska hitta! Nej! Nej! Kalle, vi lever fortfarande. Om du är här. Ledsen killar. Fan vad helikoptern gick snabbt. Alltså Daniel, du bara fall back, jag bara va? Så kollade jag ner och så hade ni gått, jag bara va? Du får fan säga att ni går liksom. Sorry, vad är uppe, fall back! Ja men jag förstår inte. Som heter i start helikoptern så ser jag vad det kallar. Jag tycker då att man inte kan hoppa in i helikoptern. Nej, jag var i första grejen. Så fastnade jag så i den. Jag var asnade och bara, epic jump! Nu är det failat och jag bara, fuck! Det här är inte samma sak, men... Mohammed! Förlorade flera jävla min... Har du märkt att de har gjort på den här servern så... När man skjuter zombiesarna så flyger de bakom. Ja, tror jag, så hade de inte förut på servern. Då typ om man sköt dem så gick de liksom fortfarande framåt. Åt stören. Okej, den var inte ens uppe nu. Det var för varför vi gick steg bak. Men alla andra gick bak, så jag gick bak. Ja, man. Nej! Fast det faller där vid stängslet här också. Skjut dem! Oh my god, jag fick en! Jag fick två! Fet! Så alla har ju ingen machine gun. Jag har ingen machine gun nu, det är synd om mig. Klockan är just fyrrätta. Shit, vänta på mig! Jävlar, kom in! Jo, jag kommer.
Klarer du det? Det er klart. Altså, jeg tenker jeg før av aksen, ikke du har det, ikke faen. Oh my god, Kalle, du dog! Du dog! Kalle dog, Anna, hit hooray! Takk at skjer egentlig. Fy faen, han sitter og hele tiden lykkes på den matchen. Men bare jag och en annan som kom. Det har gjort 7 kills. 7 kills? 7. Jag tror jag... Värsta live-ans. Alltså, jag trodde jag typ hade gjort en kill. Det ska vi inte göra det här! Fröjdrik! Assist 2. 7 kills, 6 def. Ha, jag har... Min K är högre än D. Alltså, det fan. Den här banan kommer med lite fördöp. Jag stör upp det för lite. Fortfarande från förra ronden när du inte har med. Va? Tänker du fortfarande från förra ronden? Ja, ja, det var fan med syndrom. Jag var fan back, så hörde man dig efter bara, ah, fan back! Så tänkte jag, nu kommer fan här, nu missar den, så jag är inne. Du får säga lite tydligare, nu öppnas ställen. Bara, nu öppnas det! Jag bara, åh jävlar! Jävlar, det är jävligt bråttom! Jag kommer säga bara typ, spring eller någonting snabbt, jag kommer inte typ säga mer. Jag kommer antagligen säga typ fallback. Där är det där du är. Åh, fuck, dörren öppen. Aha. Tack för att du varnade mig. Jag märkte inte det just nu. Fall back! Run! Jag skjuter på dörren. Du vet det, jag deffar. Jag kastar först min eldgranat också. Så det finns många zombies där och kan jag kasta min eldgranat. Eller min malatav. Helt enkelt. Sitt still, jag står upp och deffar. Ja, vänta, jag ska bara kasta in fritt. Ska... Daniel, vad ska man göra med dörren? Man vill ha sönder. Daniel, kan du ha käften? Trosnäck, hur dör mig? Men min hand kan. Daniel, ska man skjuta sönder dörren? Fallback! Jaha. Du, mitt namn är Daniel. Daniel Rickardsson, kom på hinn. Fallback, Fredrik, fallback! Jag är klar. Jävlar, stopp mig. Hallå! Är du med? Är du på? Vad gör jag? Ja, bra. Hej då, Kalle. Väl. I wish I was there. I'm sorry. Åh, jävlar, vad bra det här gick. Suger, Kalle. Mitt namn är Dani. Dani Rickardsson. Jag är inte bitter. Nej, alltså jag tänkte att det gick jävligt bra, killar. Och vi säger peace out, bro! Men man får vara lite kort ibland, alltså. Det är ju lite kul, men... Var lite så här kort. Riktigt skön fett.